visst gjorde jag det. Kan ni beskriva hur han såg ut? Ja, ingenting är enklare. Det var en utlänning, det var en terrorist. Vi åker vidare. Här ser du resultatet av dina affärer, Mr. Amerika. Alla pengarna var bom. De har jag. Va? Har du pengarna? Har du alla pengarna? Va? Investerat i ett internationellt utlandsprojekt. Med hjälp av Alessandra. Hon har tagit hand om alltihop. Har du blivit tokig, Gösta? Det här är annat än dina skumma projekt. Ihärdiga uppgifter talar nu för att USAs bojkott av kubanska varor kommer att upphöra inom de närmaste veckorna. Och den kubanska cigarrtillverkningen kommer därigenom att förvandlas till en veritabel guldgruva. I begynnelseskedet behövs dock västvaluta. Och därför erbjuder oss nu den kubanska cigarrfonden att investera kapital med den fantastiska möjligheten att lösa in andelarna redan efter 8 veckor med en avkastning av hela 12%. Som symbol för cigarrfonden står den kända sångstjärnan La La Gata. Tveka inte, investera redan idag. Det var bra, va? Varsågod och ta ett smakprov. Tack. Ett sprängattentat förövades i natt mot en villa i Djursholm. Så vitt man vet kom ingen människa till skada vid sprängningen. Villan totalförstördes dock och skadorna beräknas uppgå till minst 5 miljoner kronor. Polisen har ännu inga spår efter vem eller vilka som ligger bakom attentatet. Men ett vittne påstår att en man avlägsnar sig från platsen på cykel direkt efter sprängningen. Jag vill alltså be rätten betänka att anhållandet av min klient har skett på mycket svaga grunder. Dåligt bevismaterial och förvirrade indicier. Därför... Därför skulle min klient vilja erkänna samtliga åtalspunkter och hoppas därmed på en mildare dom. Tack. Begär stor sinnesundersökning. Det är din enda chans. Eftersom Gösta sa att ni ville ha avkastning så fort som möjligt har jag redan placerat pengarna. Och som ni ser här är era 15 miljoner skickade till Banco de Habana för inköp av andelar i Cigar for Tourism-projektet. Och här är andelarna. Är pengarna verkligen på Kuba? Ni kan lösa in de här andelarna om 8 veckor. Det är Rita. Ni måste härifrån! Titta vad ni har fått! Åh, oh, i helvete! Vittlingar! Vi måste ut i landet. Kvickt! Gå! Bara lugn. Det här fixar jag. Har ni pass? Det är klart att vi har pass. Kom igen! Hallå, jag beslutar! Inga spår än, men med Guds hjälp ska vi nog få tillbaka pengarna, fara. Det skulle jag inte hålla för troligt. Du får nog ta hjälp av Malte. Av Malte? Men det går man inte säker själv. Nej, just det. Guds fred. Vår resande, eller hur? Du förstår, den högste är så ledsen, så ledsen. När du rekommenderat finansgeni så måste vi kunna få tag i honom när vi behöver. Vet du var
doktor Fredman befinner sig. Nej, ingen aning. Malte, bilen. Det är konstigt. Plötsligen så är han bara borta. Spårlöst försvunnen. Nej! Och alla pengarna har han tagit med sig. Ja, du har inte en aning om var han kan finnas. Ja, ja, herren ger och herren tar. Jag hoppas verkligen att pengarna snart kommer till rätta. Ja, den högste var mig speciellt att påminna om att vi vill ha våra pengar. Först av alla. Vision. Tack, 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 tack. Tack, tack. Ska du vara osynliga? Du får ett par dagar på dig. Lätt upp. Kom, Malte. Jag vann. Vad i helvete kan de måla hus? Ska du inte bada? Ja, men du kan väl plaska lite med fötterna i strandkanten? Jag kan väl inte hålla på och plaska i vattnet. Måste ju få tag i den där lagarten. Man vill ju tala med tanten så man får veta hur affärerna går. Ja, lugnt. Vi har ju flera veckor på. Känn rytmen nu, herr Herold. Det här är annat än klipp på affären. Man får ju aldrig beställa i det här landet. Jag går och köper två pilsner. Klä på dig lite så... Ja. Ta det lugnt bara. Ta det lugnt. Queridos amigos, bienvenidos a este gran concurso de baile varadero. Concurso que se celebra todos los años. Aquí pueden ustedes bailar, pueden ustedes demostrar sus facultades, pueden ustedes el que no sepa aprender y el que sepa olvidarlo. El premio será este bellísimo trofeo que yo tengo en la mano. Todo el mundo está bailando. Todo va desarrollándose de una forma maravillosa. Todos bailan bien. Ah, pero yo veo uno de chivo grande con una linda prieta, una linda criolla que se está destacando. ¿Cómo se menea? Manteca, manteca. Välkomna till Fönster mot TV-världen. Vi ska till Kuba och titta på kubansk TV. Och nu i satellitåldern är det ju så att vi kan ligga ute i direktsändningar här i Fönster mot TV-världen. Ja, hörru Pekka. Vi ska börja i den berömda badorten. Det är inte satt så fel i alla fall. Där har man just nu parabolantennen är samtidigt. Välkomna till Varadero. Jaha, då fungerar den här igen då.
Ge mig en present. Ja. Varsågod. De här gästerna kommer. Nej, inte du igen! Har den här han? Det har nu gått 4 dagar sedan vi talades vid sist och... Du har inte hört av dig. Har du hittat Fredman? Åh, vi kanske inte uttryckte oss tillräckligt klart sist. Förklara för Malte. Men du, så. Fråga om det fanns golf i himlen. Jag upplyser, det finns det. Jag har beställt tid till dig. Idag, 3:00. Släpp efter lite, va? Han vill säga någonting. Felicitero! Jag är hans bror. Hermano, hermano. Ah, hermano suyo. Vann du? Ja. Han vann. Besele la mano. No, una vez más. Una más. Un aplauso para este triunfador. Felicitaciones. Muy bien. Herren har hört av mig. Oh yeah! Como inventar un nuevo baile en este concurso. Greta y Chiquita van a bailar de nuevo con nuestro aplauso. Aunque te duela, yo seguiré el camino que el destino me marcó. Dirán que soy orgulloso, también harán comentarios de lo que pasó. Ya me acostumbraré a olvidar esas cosas que en ti aprendí, que fueron tan hermosas. Y aunque te duela, jamás contigo volveré. Vi kan inte hålla på och jamsa med fruntimme. Vi är här i affärer. Ja, en jädra bra investering. Så här roligt har vi aldrig haft. Och en härlig tjej och rolig är hon. Jag håller på att lära henne lite svenska. Kommer ni söta grisen? Hörde du? Hörde du? En Buick Kate, 40 år. Åh, oh, är det Soto? Det är Soto. Nej, men si, en sån här ska vi ta. Ja, kom. Vi tar, den här tar vi, Cadillac. 53-ans Cadillac. Känner ni den här mannen? Si. Poeta. Nej, Gösta. Poeta. Ska du inte vara med, poet? Ja, men kom hit. De känner igen mig. Man kan bli populär utan Rolls-Royce. Jag har beställt rum här. Bienvenido a Cuba, señor Blanquero. Planåker för helvete. Wetter!